God morgon, Sverige, Norge, allt, alla. På väg till gymmet nu, cardio som vanligt. New day, same story. Blir inte trapporna idag för att det är en jäkla dimma liksom. Syns inte riktigt på filmen. Man kan inte riktigt se någonting mer bakom mig. Så där borta är det jäkla mycket skog och träd och sådär. Och lite småkyligt också. Och plus att vi ska ändå träffa Joakim för lite formkoll. Så vi kan lika gärna åka till gymmet, gå på bandet, luta upp den ordentligt och sen så kan jag köra lite abs på det. Och ja, då har dagen börjat. Nu kör vi! Nu! Fan, fredag! Alltså, har du något att säga egentligen? Ja, lägg dig imorgon. Försöka få in lite fint ljus. Det här är lite bättre. Fan, nu tror jag vi har hittat en... ett litet ställe att sätta fanan på. Men kör cardio. Rykte säger att snygg Alex kommer att droppa lite kläder inför porrshooten idag. Så jag får se, han jobbar hårt nu. Blir av det sista vätskan. Spisa glutsen. Ja, det... Få fram glutsen till porrshooten idag. Så... Det är the main goal, try it loose. Han är ju musikpojke trots allt. Klart komma till gymmet, eller han är väl redan här, han kommer igår. Ja, ja. Så att det ska bli lite fotning, lite filmning och sådär. Jag ska försöka få med så mycket som möjligt. Och inga konstigheter. Det blir bra, det blir en bra skjutning genom hela dagen. Så jag släpper jobba. Som han jobbade de andra dagarna. Alex, du måste göra något. Ja, vad fan. Nej. Ja, lite jobb lär du oavsett. Och... lite coaching och så. Eller så... ja. Lite jobb. Jag förstår inte liksom, jag förstår inte vad jag vill betala om för det. Jo, det är för han är snygg. Hans enda talang är det ju. Anna, hur mår du? Vi ska ta en formkoll på dig också sen. Det ska man. Någon gång under dagen. Vi hinner nog inte nu på morgonen. Men någon gång under dagen ska vi ta en formkoll på Alex. Ska vi... Beror på hur det ser ut, om ni får se något. Men, ja, ni ska få se något. Fan, då får ni se mig. Och då bestämmer vi lite hur hans high day imorgon kommer att se ut. Ja, det blir high. Och det är ju ben och allt det där. Så att, vi får se. Vi får dela vara smartare. Så vi får se vad som händer. Du får köra cardio. Ja, jag måste fan köra igång. Ja. Att, 50 minuter. Ja, tyvärr. Thank you.
Tummar upp från Joakim. Vad säger du till honom? Säg hej till Sverige. Hej Sverige! Hej Sverige! Det är fredag. Snart helg. Så, formcheck klar. Cardio klar. Allt är klart. Nu är jag hem. Äta frukost. Det ser positivt ut. Lite tajtare. Och sådär. Joakim tyckte också att jag kunde satsa på lite högre high day imorgon. Det behöver man inte säga två gånger till mig i alla fall. Men vi får se. Plus det blir en crazy leg day som vanligt. Men idag så har vi en low day till att avverka. Bara fanga på. Så nu drar vi igång. Lite bråttom. För att jag har alltid bråttom till frukosten. Thank you.
Klar. Bara in korgen kvar. Tagit lite formbilder, för jag har lovat att jag ska ta formbilder en gång i veckan. Så den kommer ut. Eller den borde ha kommit ut för det här laget nu när ni ser den här videon ikväll. Ja, fan. Trött. Det känns. Men det var roligt kvar. Nu ska vi äta som vanligt. Och sen efter det så är det jobb. Jag ska gå och handla lite mat. Jag ska se om jag hittar snygga Alexa någonstans som borde fotas. Och sen är det jobb och cardio. Och sen är det helg. Även om helg betyder ben. Men det, vi tar en dag i taget. Vi ser det fredag och det är helg. Så nu letar vi upp snygga Alex. Se, vi hittar honom här. Han tog en snabb tur till Mallorca. Över dagen som vi kan se. Men alltså du ser faktiskt som tegel nästan. Vad är det för jävla matör som heter färg? Jantan, alltså det är spray. Ta dem här. Oh, här har vi. En till. Boom! Ready for Hunger Games. Yeah. Ja, fy fan. The girl on fire. Precis. Men hur är det? Fan, du hungrig? Ja, jag är alltid sulten. Det är fan, då är vi tre. Det är Miro i jänteform. Mer och mer, faktiskt, Aret är faktiskt som mig i tjejform. Vi har snackat om att vi skulle äta, men så är vi fan på diet. Så, fan. Nutella pancakes, det kände sig. Nej, ingenting kände. Vi hann ju inte. Alltså, vi alla trodde liksom att fan, vi kommer att glida in i form till USA. Vi glider inte någonstans här. Vad tycker du? Har du shootat? Nej, ska. Du ska? Vill du säga hej till Sverige? Hej Sverige! Hur mår ni? Ariel, vår women's physique-stjärna här på sitt gym. Tillsammans med snygg Alex som är vår... Douchebag. Wannabe. Ja. Och sen jag får typ stå för svensken och hårda jobbet. Fuck off. Ja. Ja men fan, nu måste jag gå och äta för jag är så jävla hungrig, men vi måste ju filma. När ska du flytta tjudas? Jag tar ju. Är du helt klar? Aj, aj, jag sitter lite. Jag ger besked. Jag ger besked för att jag tror att Sverige vill se... Han skjuter. Kaboom. Den där Gorilla Wear-linet, den är faktiskt jäkligt snygg. Jag köpte den i Sverige. Hos Magnus på gymsbutiken. Excel. Vad fan är det för storlek på den där? För jag fick inte på mig den. Excel. Jag fick inte på mig den. Nej, slajta ju. Alltså det var sån... Om han sliter så kan ni tänka, för jag inte fick på mig den. Nu är vi inne i mataffären och jag typ halvskämt lite, men i alla fall så ni får se lite av veckans inhandlande. Har vi korgen här? Så kan vi se att lite grönt, sallad. Jag börjar bli hungrig så jag är dags att börja lägga in det. Kryddor till min mixblandning, pepparmix, chili och vitlök. Köttpotatis, för man kan aldrig få för mycket av det. Havregryn, kyckling, några kilo. Ägg, x antal ägg nu för att mina äggvitor från Sverige börjar ta slut. Så nu är det snart dags att börja knäcka äggvitor. Och så självklart en stor lass av torsk. Som ni kan se hela vägen runt här. Mycket torsk. Med det, mina vänner, börjar vi klara oss i cirka en vecka. Annars får vi springa hit och fila på. Där har vi hela shoppingen för denna dagen. Det värsta med att dieta i Norge, det är så satans dyrt. Det är helt löjligt. Alltså jämfört med Sverige i alla fall. Man blir ruinerad på mat. Sen skulle jag kunna handla lite billigare. Det kan jag hålla med om. Liksom jag handlar väldigt mycket färskt. Så att man kan vara mer ekonomisk, Josefin, jag vet. Jag tjatar alltid på mig vad jag kan vara mer ekonomisk när jag kommer till mat. Men, alltså det är ju det man stoppar i sig. Är det någonting du ska investera i så är det verkligen dig själv. Speciellt på diet tycker jag. För på diet så är det så begränsat med hur mycket mat du ändå får i dig. För precis som kanske du kan komma undan med lite sämre kvalitet på råvaran för att du får i dig kvantiteterna. Men här är det lite mer begränsat. Men det där tar vi till ett annat avsnitt där vi kan prata lite mer om mat, råvaror, kvaliteten och varför jag tänker som jag gör och den effekten det ger mig på diet och träningen. Så nu drar vi hem för att slänga ner det här inne i kylskåpet och frysen.
Okay. Här är vi backstage, stora fotoshooten. Norges bästa fotograf är på gång här. Berätta John, hur är det? Du bara shootar en massa snygga tjejer hela dagen. Ja, det är, och snygga Alex. Det är livet mitt. Jag har snygga Alex, självklart. Han var med. Men det är så dirty job. Somebody ska det ut. Och du gör det väldigt bra, ska du veta. Tack. Det är alla här från Norge som tittar på det här. John är the man. Och ifrån Sverige också, fan. Det är... Ja, svenskar, bara få mig över. Ja, alltså, jag lovar liksom, det är en investering välgjord om du vill beställa bilder från John. Eller hur, John? Ja, absolut. Det är 100%. Vad säger du, pappsen? John is the best. No, no doubt about it. Helvete, hur var han röd? Gul? Ja, tegel. Fy fan. Mot duscha ASAP. Hur många vill du äta innan träningen imorgon? 2? Vi får sikta oss in på 11. 12. 11, 12. Förr har vi kört 2. Jag kör också 2. Ja. Så är det. Det är ju så att... måltid 1, så vi siktar på att få in dig i... Vänta lite. Så är det mellan 100 till 150. Det beror på hur du känner dig. Du märker själv. Sen måltid 2, det blir pre-workaren.
kör vi på 100 gram också. Men 100 till 120. Då snackar du kallt och inte... Ja, kallt, kallt, kallt. Jag lämnar källor åt dig. Du är så att det funkar bäst dig. Så tränar vi. Och så tycker jag att du kan definitivt få i dig 150 efter träning. Och då är vi uppe i allt detta som jag väljer, men jag säger på det minsta att det är 250 eller 300, säger jag sådant då? Ja, 200-300. Då kan vi gå ner på, ska vi gå ner på 60 gram. 60 gram där. Och så femman, 60 gram där också. Och du borde kunna få i dig en sexa på 60 gram där också. Det är väl jättesvårten så går allt. Ja, jag tänkte på, på 10 och så. Ja. Då är vi totalt i efter 300 där. De som spör nu, Alex, om en timmes 10 så blir det där uppe. Ja, okej. Du kör på allt där. Då kan du åka in här. Va? Du kan öppna lite då. Ja, visst. Ja. Då är vi på 60, 120, 180. Plus 300. 480, 500. Alltså det är ju 400. Då är det ju så att inom 7 där kan du skriva inom parentes. För att beroende hur mycket du fått i under dagen då, så kan du komplettera det här så du kommer upp i 500. Totalen blir 587. Ja, för hela dagen. Ja. För att 100-150, 100-120. Jag vet inte hur mycket du kommer att äta då. Jo. Så att men hvis jeg spiser det minimale her, så blir det jo Da er det 200. Da blir det jo 480, så da er det jo bare 20 gram her da. Ja. Ja, ok. Ja, men du, når du går og legger deg, så behøver du ikke mer 20 gram. Da er det sånn eggs og sånn shit. Ja. Opp mot 500. Og hvis jeg er på 500, så ingen tar det bare egg. Ja. Ish. Eller bare kastiner, du ser det. Shit, du har rätt bra tryck sen på söndag. På söndag? Mm. Chest day. Mm. Och liksom boosta igång så att du blir rejält sulten sen. Ja, det märker jag on a roll när jag fick det. Det var lite sån... Ja, jag fanns sulten hela tiden, men... Jo. Men det blir värre efter Heidi. Jo, men det är ju det. Det är det jag märker när man hade Heidi i sista gången på en måte. Ja, kebab. Rätt bra. Sen där går man, där går man, det var helt jävligt, så det funkar. Good shit. Sweet. Nu är vi äntligen klara för dagen. Ska jag bara gå ut och köra cardio, 50 minuter. Fy fan alltså. Idag känns det. Idag känns det att man lever. Så att jag ska hålla mig kort för jag har verkligen ingenting att säga. Inget smart i alla fall. Så jag går ut. Och går och gör min grej och sen så ska vi hem och ska vi äta och så ska vi redigera dagens klipp och så hoppas jag verkligen att det kan komma ut ikväll och sen lägger jag somna som en stock så vi ses om en timme någonting mer eller mindre. Äntligen hemma, kom hem, hoppa in i duschen, fått in min måltid. Och nu är dagen mer eller mindre slut. Ska bara jobba lite med den här filmen. Och sen försöka hålla mig vaken medan den lades upp. Och få allt klart. Tuff dag idag. Men det är så det är. Jag vill inte skrämma bort folk från att göra det här. Om du tittar. Eller så liksom du funderar på att göra en satsning. Antingen tävlingsmässigt eller bara kommit i livsform eller så vidare. Så länge du har liksom ett mål, ett tydligt mål som du brinner för, som du vill uppnå, gör det. Verkligen gör det liksom. För att det är såna här dagar som man är lite trött och som man egentligen inte vill göra här. Det är då du måste liksom gräva inom dig och se det här målet och
sträva efter den och påminna dig om varför det du gör det. Just nu så jag drivs väldigt mycket av att min familj ska få se mig tävla. De har aldrig gjort det som min familj i USA. Här i Sverige har jag bara morsan egentligen och så min svenska pappa och sådär. Men min familj, mestadels av den, de är alla där borta i Miami och det är därför jag gör den här satsningen. Så att det är det som driver nu. Jag vill göra omstarta. Jag vill att de ska få se mig tävla liksom jag skulle. De ska få se mig inom det som jag är bra på. Och jag vill att de ska se en bra version av mig också. Inte en halvdan grej. Det där jag verkligen försöker ge mitt allt. Om du inte har ett sån här fast mål och ett väldigt tydligt driv, då kommer du att misslyckas. Så enkelt är det. Varenda diet som jag har gjort, det jag har liksom tänkt att jag ska komma i lite bättre form inför en photo shoot, eller komma i lite bättre form för att man ska ta en utlandsresa, eller sommarform, eller whatever, jag har alltid misslyckats med dem. För att det har inte funnits någonting som driver mig så pass mycket. Så som till exempel att tävla som en atlet, att uppnå mål på grund av saker som är större än dig själv och så vidare. Och som nu, att få tävla framför min familj. Så jag vet att jag kan se trött ut och så, men jag vill inte liksom skrämma från det, samtidigt som att jag vill inte heller ljuga och inte visa den här delen, för att den här delen är verkligen en verklig aspekt av tävlingsdietande och allmänt fitnessdietande när man verkligen gör det ordentligt. Så mamma, bli inte rädd, du vet hur det här fungerar. Det gäller att ha några dåliga dagar för att kunna ha riktigt bra dagar. Så att nu har vi överlevt den här dagen. Imorgon är det high day, leg day. Vad är det vi klagar över? Tills imorgon. Kör hårt och ta hand om er.